Under stämman så kommer ni att behandla flera motioner som vill avskaffa Systembolagets monopol. Kommer det bli strid i den här frågan? Ja, men vi har ju partistämma för att ha just debatt, så att här är det ungefär 1300 deltagare de här 4 dagarna. Det är rekordstämma i antal motioner, 600 motioner som man har lämnat in. Några av dem har ju ett ganska stort stöd i landet. Ett av dem är då Systembolaget som du tar upp. Det är utifrån ett landsbygdsperspektiv. Väldigt många landsbygdsbor känner att man inte lyssnar på dem. Man flyttar, lägger ner Systembolaget i stadskärnor. Man flyttar dem ut från orten och till större köpcentra, vilket gör att den lokala affären hänger med, till exempel. Så det finns en enorm frustration bland centerpartister ute på landsbygden nu hur Systembolaget har skött sitt uppdrag.